Hej välkommen tillbaka det här är Nick Agrian igen. Vi ska titta på räkna med miniräknare sidan 39 43. Okay. Eh, ibland när vi räknar med miniräknare eller när vi vill räkna andra saker som är inte exakt så måste vi verkligen avrunda den. Okej, okay. så till exempel den här Kamal tänkte ha sin bil med 47,8 liter bensin. För att vi kan betala 739, för att räkna ut priset per liter använder vi räknaren Så det vi individerade med den. Så fick vi 15,376569, så alltså några till. Men vi kan inte göra det. Så vad vi kan göra är att avrunda den i två decimaler kanske. Det viktigaste är det den som är vanligast i alla fall när vi pratar om kronor. Så 15,38 blir det. Varför det? Därför att vi har ju 37 där nu. Så det nästa är ju 6. Så om vi delar så. Så om vi tittar på 7 och sen den som är bredvid till höger är ju 5 eller uppåt då adderar man 1 till 7 men om det inte är det, till exempel, vi har ju 15,3761,4 ser det. Men det har vi inte det. Om vi tittar på den så har vi 4, så det blir bara ungefär 15,37, inte 38, men i det här fallet så har vi med 6 där så det är därför att vi eh, avrundade den uppåt. Eh, där kan vi använda som regel då. Du får läsa den men jag har egentligen berättat den. Okej, vi ska titta på några exempel. Som här, eh, vi har eh, 1,43829 det ska vara tiondelar, det betyder att vi tänker bara på fyra och sen tittar vi på tre som är till höger av fyra. Men det är ju mindre än fem, det är därför att man fick 1,4. Här är det ju 6, 7, 5 och sen tittar vi så, tittar vi på femman som är eh, bredvid sjuan så vi har 7, Okej, okay, då fortsätter vi. Här är då avrundat till heltal. Nu ska vi titta på åtta, vi delar så här. Där är det. Så har vi två där. Då är det bara ungefär åtta. Här är det tre här och det bredvid till höger är det sju, så det här blir ungefär 14. Okay. Och så tittar vi på den här och löser vi med miniräknare. Så här är min miniräknare. Så står det. Patrik köper en ost och några apelsiner i affären. Apelsiner väger 1,875 kg. Hur mycket får till Patrik tillbaka när han betalar med en hundra-lapp? Så om vi tittar på eh, vad heter 44, 47 I mean, Vi börjar först med den här multiplikation Så har vi 14 multiplicerar med 1,875 är lika 26, med 26,27 adderar med 44,47 är lika med. Så har vi 70, så har vi 100 Minus 70,72 eh, Om det är affären nu som är normalt nu i affären det är ju blir 71, 71 kronor egentligen. Därför att den här är 72, det är mer än 50 öre. Så där skriver man 71 så får man 29. Men vi får se om vi kan göra på det som de vill i er bok. Så tittar vi hur vi gör det. Så tittar vi här. Var är min miniräknare igen? Så har vi 100. Subtrahera Vi har 70 70,72. 72 är 29,20. So, iyan is i-affirm, uh, dumjer, hindi siya guni niyo erenumer, di siya gumde siya guni niyo krunur. So, disama sa kahir, umdisko, avrunda first, o sen rekna, eller rekna first. Uh, uh, Nay, rekna first, o sen avrunda, eller avrunda first, direct o sen rekna. I- I andra tillfällen kanske särskilt in, i nästa kurs så får du inte göra att du avrundar först och sen räkna. Det, går, det, det får du inte göra på det här sättet. Här är det okej. Okay, därför att det handlar om den som vi gör i affären. Men om det inte är det, det får du inte göra på det sättet. Okay? Så det är den som är avrundning. Ska vi titta på eh, Sidan 39 till 43 så finns det 151 till 177 som du ska lösa uppgifterna och sen när du är klart så ser du att det är blandade uppgifterna nu. Så sidan 44 till 46 efter det kommer det 47. Test alltså. Du ska prova om du har lärt dig någonting eller måste du repetera mycket mer. Och sen träna taluppfattning och användning. Så träna där, det är bara grön. Det betyder att de är inte så svåra, de är bara gröna. Men i sidan 50, det finns som utveckla taluppfattning och talsanvändning. Det är ju lila. Så det är ju lite svårare. Så du kan du prova det. Utmana dig. Och sen det finns förmågor i fokus. Det är från grön till eh, lila. Ja, då kan du eh, i sidan 55 till, äh, 51 till 55 kan du prova dem. Det finns olika förmågor där. Och sen ser du att det finns sammanfattning 56 till 57, men om du vill, du läser först sammanfattning innan du gör dessa. Alltså, det kommer, du läser först innan du gör blandade uppgifterna. Och vi hoppas att vi ses till nästa kapitel. capital 2 och vi och säjach sägar hej då